Ja, välkomna tillbaka. Vi har ju nyss haft allhelgonahelg och där vi många av oss har tänkt på och tänt ett ljus för våra döda, nära och kära. Och dessutom innan dess Halloween, så det är mycket kring det här nu. Och då ställde vi frågan om nära döden upplevelser som en del människor har. Och vi bad er där hemma skicka in, ni som har upplevt det här. Det är ju inte alla som gör det naturligtvis. Men de berättelser vi har fått, de är ganska klassiska. En tittare skriver: jag gick in i ljustunneln och upplevde den mest fantastiska känslan av totalitet. En annan sa: skenet i den vita tunneln var helt underbart och ibland kan jag tycka att det var synd att jag kom tillbaka. En tredje skriver: det var en hemsk upplevelse, den läskigaste som jag varit med om. Och nu ska jag fråga dig, Katarina, vad händer i hjärnan egentligen, du som är hjärnforskare? Ja. Eller är det en andlig upplevelse som inte går att förklara? Precis. Det finns en hel del som vi kan förklara med vetenskapen. Och jag tänkte att vi kan börja och titta lite på vad händer när man får den här känslan att man ser sig själv, att man liksom svävar utanför sin kropp. Kroppen ligger kvar i sjuksängen och man ser sig själv uppifrån, ja. Många som beskriver. Ja, precis. Och det handlar om då, det är att det finns en del här i hjärnan som heter högra angulära gyrus. Och man kan säga så här att i normala fall när vi går runt så håller hjärnan koll på kroppen. Så här, vad har jag mina armar någonstans? Är de böjda? Sträcks senorna? Hur snabbt slår hjärtat? Hur snabbt andas jag? Så all den här kroppsliga informationen kommer upp till hjärnan. Och sen så säger hjärnan till oss att ja, men vi är liksom i vår kropp. Men den här delen, den funkar då som vår GPS liksom säger till oss vad vi är. Men det som händer när vi är nära döden, det är att den här delen av hjärnan börjar gå lite bananas. Det är lite som att om du har taggat en bild någon gång, kanske på sociala medier, så vill du säga så här, men jag är i TV4-huset. Men så är det något fel på den här GPSen. Så att den säger helt plötsligt att du är på Bali. Och då är det ju någonting tokigt i den här GPSen i taggningen. Och det är precis det som händer här. Att hjärnan får problem med att integrera all den här informationen. Orsakat av ett svårt sjukdomstillstånd. Ja, men precis. Så att vi kanske får syrebrist eller lågt blodtryck eller någonting sånt. Så att då kan inte hjärnan ta in all den här informationen och sortera den korrekt. Så att istället för att placera oss i vår kropp så börjar vi helt plötsligt sväva utanför kroppen. Och det är till och med så att vi kan sjunka genom, liksom, genom marken, genom golvet. Och det här har man också sett i experiment när man stimulerar den här delen av hjärnan med elektricitet. För att då kan man sitta helt vaken och så stimulerar man den här delen och så säger personen så här: ja, nu känner jag att jag lyfter här, att jag flyger iväg och ser mig själv. Eller så stimulerar man lite på ett annat sätt och då känner den så här, men nu sjunker jag genom golvet. Mm. Sen har vi också det här en del som heter temporoparietala junction. Och den här delen är väldigt spännande för att ibland så kan man känna att man blir observerad under de här upplevelserna. Och jag tänkte visa lite vad som händer om man stimulerar den här delen. Så då är det som att man känner att det står så här en person bakom en. Mm. Och ibland kanske att de försöker sno dina kort liksom och göra grejer. Och det här ser vi också vid psykiatriska sjukdomar. Att folk känner sig paranoida eller förföljda eller sådär. Så det handlar helt enkelt om den delen av hjärnan. Sen är det så här, om vi kommer till det här ljuset, det berömda ljuset i tunneln. Ja, ja. Vad är det som händer? Jag tror vi har en bild till och med hur människor har beskrivit att det ser ut. Ja. Att man vill till det där ljuset. Ja, precis. Mm. Och det man säger då, det här är en väldigt förenklad och schematisk bild av ögat. Men här har vi liksom ögat. Och sen är det ju så att näthinnan klär ju ögat, det som kallas för retina. Och när vi är nära döden, då kan man till exempel få syrebrist. Och det som händer med syrebristen i ögat, det är att den liksom börjar perifiert, liksom utåt sett. Och sen så går den sakta liksom in mot mitten. Så att då blir det som att den delen av ögat som fungerar längst är liksom mitten av ögat. Och det är det som ger upphov till att liksom det här bortre synfältet försvinner. Men att vi då ser någonting i mitten som blir då det här ljuset. Men det är ju också förenat med starka känslor, ja, berättar ju många. Precis, och det som händer i hjärnan, det är ju att när vi är nära döden så slås ju liksom alla system igång. För att hjärnan och kroppen försöker ju liksom rädda oss från den här situationen. Och det som händer då, det är att det blir lite som en sopp.
soppa av massor med olika ämnen som finns i hjärnan. Och två viktiga ämnen, det är dopamin och opioider. Man brukar kalla det för kroppens egna morfin. Och när de här två får verka tillsammans så blir det lite som när människor tar droger. Att man får en väldigt, väldigt stark positiv effekt. Och så en förhöjd livskänsla låter det som lite grann. Ja, men precis. Så ett exempel är att om man tar kokain till exempel, då frisätts det ju jättemycket dopamin. Och det är det som gör att folk då tycker att den här känslan är så härlig. Eller om man tar för mycket morfin, som också vissa tycker är liksom härligt, så känner man också så här... Gud vad underbart det här är. Och det är för att man förstärker kroppens liksom egna förmåga till att känna belöning och trevliga känslor. Så att den soppan drar igång helt enkelt. Men upplever man då i de här ögonblicken, du har skrivit jag är död. Ja. Upplever man då att man är död? Ja, och det här är så himla spännande. För att om man tar till exempel parietalloben som sitter här bak i hjärnan, så är det så, jag tänkte illustrera här med mobilen som alla har, så är det som att den riktar vår uppmärksamhet. Så att om, du ser här att det är en liten lampa. Så man tänker så här, att vår uppmärksamhet är som en lampa så här. Och dit vi tittar, dit riktas också det här ljuset. Och det som händer när vi är nära döden, det är som att man täcker för lite så här av lampan. Och då betyder det att vår uppmärksamhet förändras. Och det som händer när vi känner att vi är döda, det är att vår uppmärksamhet till den liksom riktiga världen, den har förändrats. Så att återigen så kan vi inte riktigt lokalisera oss i den här världen, utan den här ljuskäglan, den går liksom och blir lite tokig så. Och så känner vi så här att, aha, nej men nu har jag säkert dött för att man inte upplever vår verklighet. Och sen blir det också så då att när man träffar på människor så här, då tänker man så här, aha, men nu är jag död. Så att om jag då träffar på dig, då måste du också vara död. Och så tänker man då så här att man är i himlen eller att man är i helvetet. Och... Men skulle du som forskare och hjärnforskare i synnerhet kunna utesluta att det är en andlig dimension som man inte kan vetenskapligt förklara? Ja, men precis. Alltså, det är, jag ska säga, jag kan inte riktigt svara på det andliga. Däremot så kan man ju säga att det finns fysiologiska fenomen som händer i hjärnan som kan förklara de här olika upplevelserna. Och det finns ju också studier på när man försöker förstå vad är Gud och var sitter Gud och så här. Och då kan man också se att det är olika delar av hjärnan som kanske aktiveras eller skapar en viss upplevelse som vi har pratat om nu. Till exempel behag eller att kroppen går ner lite i ett viloläge och man känner sig lugn och så här. Så att de delarna kan vi ju förklara. Men vi har inte kommit så långt än att vi har koll på Gud och om Gud finns eller inte. Eller så där. Så att den frågan väljer jag att passa på helt enkelt. Men det är många vetenskapsmän som säger när de når upp till en väldigt avancerad nivå att de har blivit religiösa, för allt går inte att förklara. Det måste finnas något annat. Ja, men så och det är det ju. Ja, ja. Och det, så känner jag också, att ju mer man lär sig och hur allt det här hänger ihop och liksom alla de här kugghjulen passar liksom perfekt in i varandra, så är ju det såklart en religiös upplevelse. Mm. För att ja, det känns men som något så stort. Men det är större än vad man kan förklara alla gånger. Ja, precis. Men du, bara väldigt kort, den negativa upplevelsen, för det här var ju dopamin och opioider som ofta ger en positivt utslag. Precis. Men sen så skulle man kunna likna det här vid vilken liksom drogupplevelse som helst, att man kan ju få sin snedtändning. Så att det är ju så när människor tar vanliga droger, att vissa får jättepositiva upplevelser och andra får det inte. Och det är lite samma sak här, och man brukar säga att det är ungefär 50-50. Ja, spännande. Ja. Så att de som nu blir besvikna att det inte var då det här magiska ljuset i tunneln, så kan man säga att det är det faktiskt, fast det är hjärnan är med och spelar oss ett spratt lite grann. Och skapar det här också. Ja. Tack för din miniföreläsning. Katarina, välkommen tillbaka. Tack.